Hej och välkommen till Från SLC. En liten kort film hur man gör den här Spektrum DX3 till en ännu bättre radio. Jag brukar inte gilla RTR-radio speciellt mycket. Den här är faktiskt ett undantag. Jag tycker den är helt okej. Okay. Jag har kört den till min Losi LMT, Arma Vortex, två stycken Arma Vortex och lite andra bilar. Och för att vara RTR-radio, alltså en sån radio som är med när man köper en färdigbyggd bil, så tycker jag den här är väldigt trevlig. Det går att köpa den här löst också, givetvis, men det är ju ingen, vad ska man säga, jag brukar kalla det för riktig radio, vilket är kanske lite dumt att säga så för det. Men om vi jämför med exempelvis min favoritradio, min Sanwa M17, så är ju den helt annan radio givetvis. Display, mycket mer inställningar, otroligt mycket mer exakt radio. Men givetvis kostar den nästan mer än en RTR-bil också. Så att för att vara en RTR-radio som sagt så är den här DX3 väldigt bra. Men man kan enkelt göra den ännu bättre. För att ställa in den här, bland annat dual rate, så måste man, tycker jag, på ett lite onödigt komplicerat sätt hålla in, starta, trycka och ja, det är inte helt enkelt. Men köper man en sån här Bluetooth-modul så kopplar man in den i radion och sen startar man sin smartphone och gör inställningarna den vägen, vilket är betydligt mycket trevligare. Den här heter BT2000 Bluetooth-modul. Jag lägger en länk till Autopartner där jag beställt den här. Ska vi se. Jaha, den ser lite annorlunda ut. Den där grejen ska nog sitta kvar där. Jag har haft en annan. Då gör man så här helt enkelt, att uppe på locket här så tar man loss den här. Så där. Nej, men det var tusan. Den där får inte plats där. Nej, jag fick kika helt enkelt hur den andra ser ut. Och den här sitter det som en liten kudde där. Så man drar man bara loss den så. Och sen så trycker man i den i de här spåren som är här. Så. Så sitter den på plats där. Det var väl bara för att skydda de där stiften, antar jag. Så den kan man spara till något annat. Så, och sen ska vi binda ihop den här då med en telefon. Så, då står den och blinkar. Ladda ner den appen, jag lägger en länk. Och sen trycker vi ner den där. Där trycker vi på den, select, parkoppla. Ja, vi kör en uppdatering får vi se. Jag brukar alltid göra alla uppdateringar som dyker upp när man gör såna saker.
Jag vet att Traxas ibland låser sig och blir obrukbara. Hoppas att Arma och Spectrum inte har den buggen i sig. Och vi får se lite grann vad som händer här. Allting det här står ju klart och tydligt i manualen givetvis. Men jag tänkte jag väl ändå visa dig hur man gör. Så. Synkdata från... från transmitter, från radion ska vi ha då. Det som är inställt redan där. Så, ska vi se vad som händer. Det verkar funka. Och sen finns ju då, nu ser man inte batterierna här eftersom jag har inte ett Spectrum Smart batteri. Men här finns ju settings. Ja, nu är jag lite trött i huvudet här. Subtrim. Travel limits. Här kan man ju också ställa dual rate. Hur man vill ha, höger och vänster. Då ser ni där. Höger blir mer. Vänster. Så. Och det är betydligt enklare än att hålla på och dona på det andra sättet. Så ja, det funkar bra. Sen tänkte jag även jag skulle visa. Jag gör så här. Stänger av den där. Visa den här. Så man kan sätta fast telefonen på radion med då. Då tar vi bort, låter vi locket vara av. Sen trycker man dit den här. Så. Nu är inte det här superstabilt. Men jag tycker ändå att det fungerar. Det är flera som har sagt att de har gått sönder, men jag har kört den andra Vortexen en del med den här och det har funkat rätt bra faktiskt. Så. Och sen trycker man ju dit telefonen så då, va. Sen kan man spänna den där lite. Så. Jag tycker den funkar helt okej. Ganska smidigt också om man vill filma och ha den fast där. Så att jag kör inte varje gång jag använder det, utan framförallt när man ställer in inställningarna så är det bra att ha telefonen där. Men skulle jag vilja filma samtidigt eller kolla på någonting så kan man ha den där. Och jag tycker att den sitter stabilt och bra. Så. Jag lägger länkar istället så får ni se. Men de heter sådär. Och tycker jag väl värt de extra 100-lapparna för att få en bra radio ännu bättre. Det var allt för idag. Ha det gött. Hej!